programmera i Go på svenska och så ett litet gosedjur på slutet. Och det kan se ut på lite olika sätt. Så här till exempel. Det är en gopher, en maskot för Go-programmerare kan man väl säga. Det här ska bli en serie om programmeringsspråket Go och inte spelet Go, om nu någon kan få för sig det. Så får vi se om intresse finns och om jag orkar med det så kommer jag att följa upp med en annan serie. Att skriva ett schackprogram i Go. Men vi får se om hur stort intresset är egentligen. Några andra gophers för omväxlings skull. Det här är inte en programmeringskurs så jag kommer förutsätta att den som lyssnar på det här kan programmeringens grunder i alla fall. Vet vad en if-sats är och en for-sats. Och känner du till lite om objektorientering så är det bra. Därför att Go har en ganska speciell syn på hur det ska implementeras. Go tillhör vad man skulle kunna kalla C-familjen bland många andra språk som har lånat mycket från C. Grejen med Go är att det är så avskalat och minimalistiskt. För mig är det en njutning att använda det i språket. Det finns i de flesta fall nästan bara ett sätt att lösa problemet och inte 5-6 olika sätt som det finns i andra. Antalet primitiver eller keywords eller vad det nu kan heta är 25. Alltså ord av typen for, if, switch och vad de nu heter. Inte int, det är en type. Så 25 är väldigt mycket lägre än 40 kanske som andra språk har. Så jag tycker det är lätt att använda, det är elegant, många eleganta lösningar och det är effektivt att skriva i. Man kommer fram snabbt. En annan anledning att titta närmare på det här språket det är ju när man tittar på vilka som ligger bakom. Dels är det ju Google och man kan ju tycka vad man vill om Google men världens bästa programmerare de finns där, många av dem i alla fall. Till exempel de här 3 typerna. Det här är grundarna till Go. Om vi tar den gamle gubben från höger så är det Ken Thompson som redan är en legend inom IT-världen. Han och Dennis Ritchie heter han väl och några andra var de som skapade Unix, operativsystemet Unix. Och Unix har ju farit fram som ett jehu över världen sedan dess. Linux, Ubuntu, Mint, you name it. Det är allt är Unix. Och även Apples OS X är också Unix-kompatibelt. Helt fantastiskt. Och inte nog med det, efter något år eller 2 eller så kom Ritchie och Thompson på att det där med att underhålla Unix i assembler, för det var skrivet i assembler, det var väldigt bökigt. Att vidareutveckla ett operativsystem som är en komplicerad historia i assembler, det är inte lätt. Och dessutom vill man porta Unix till andra maskiner. Och det var inte heller lätt i assembler. Så att man behövde ett nytt språk. Och det var C. Alltså designade man C. Som i delar byggde på Ken Thompsons eget språk B. Som fanns innan dess. Som egentligen inte var till för operativsystem. Men också influenser från andra språk. Så att, och C är väl det mest framgångsrika språket överhuvudtaget om man ser till volymer. Och i Cs fotspår kom ju C# och C++ och Objective-C och så vidare. Men även andra språk ingår i C-familjen kan man säga. Som till exempel JavaScript,
Python och Go självt. De har hämtat väldigt mycket från C. Och hur C, både syntax och underliggande hantering. Mannen i mitten, det är Rob Pike. Han kom till Bell Labs som var de som där Ken Thompson och Ritchie och de andra jobbade. Han tog över då utvecklingen av Unix och utvecklade sitt eget, inte sitt eget, men Bell Labs Unix som de skulle ha, som hette P9. Nej, det heter inte P9, det heter ju min mobil. Plan 9 heter det, Plan 9. Och tillsammans med Ken Thompson tog han fram UTF-8 som är en standard för vilka koder man ska ha för text, tecken och sådant. Och grejen med UTF-8 var ju att jämfört med ASCII då, som var innan, det var att man kunde ta in all världens tecken, kinesiska och japanska och allt möjligt. Och det hade ASCII problem med. Så det är väl det som är det mest använda idag på webben, det är UTF-8. 2 giganter får man ju säga. Mannen längst till vänster är Robert Grismer och han var väl en doldis för mig innan Go kom. Men jag har lyssnat på honom och han vet precis vad han pratar om. Så det är ju ingen tillfällighet att han är med i den här trojkan. Och de ville då ha ett språk som var lätt avskalat, minimalistiskt, inga funktioner som är onödiga, bra ha-grejer, det skulle man inte ha. Och anpassat till modern typ av programmering med flera kärnor i CPU-erna och webbprogrammering. Men också andra riktlinjer som vi kanske kan komma in på lite senare. Och det är klart att det finns ju all anledning att titta på ett språk som dels har Googles muskler i form av pengar bakom sig och dels har de här giganterna som upphovsmän. Det vi ska göra innan vi går vidare, innan vi tittar in i språket, det är att dels ladda ner så att man kan testa det själv. Vi ska alltså ladda ner Go. Och sen så ska vi ta och ladda ner en utvecklingsmiljö som passar Go. Och så kan vi prata lite om det också. Men det gör vi nästa gång. Tack och hej!